Listen to the recording and repeat what you hear. Listen, and then repeat. I am not interested in that. Jag är inte intresserad av det. I am not interested in that. Jag är inte intresserad av det. How much farther have we to go? Hur mycket längre är det att gå? How much farther have we to go? You make it längre av det att gå. Is this your first visit? Okay. Är detta ett första besök? Yeah.